Vad är det som gör att ett hus är vackert? Jag tror att en arkitekt, han tittar väldigt mycket, om jag börjar med detaljer, om det är enkelt och naturligt. Men sen är det väl också hur man rör sig i huset, hur man vandrar hus, hur rummen ligger, vilken ordning de ligger, hur de uppträder efter varandra. Det här är min morfar. Jag minns honom som en nyfiken lyssnare, men även som en hård motståndare. Han lät oss barnbarn aldrig vinna. Hans resor fascinerade mig, men husen han ritat brydde jag mig inte om. Hans stora passion i livet gick mig helt förbi. Har husen själ? Ja, det är klart att en hus har ett själ. Det hoppas jag, man att de har en ande, men de berättar något. Men jag förstår inte arkitekturens storhet. När jag tänker på morfar är det som att en pusselbit saknas. En sida av min morfar som jag aldrig lärde känna. Välkommen Sven Blume. Tack så mycket. Vi ska prata om arkitekten Carl Nyrén, men jag vill börja med det där ganska gulliga. Han var en morfar som aldrig lät oss barnbarn vinna. Utveckla lite grann. Jag har något tidigt minne att vi spelade Kina schack där man ska flytta pjäser. Han hoppade in i mitt bo precis innan jag skulle göra sista. Han kunde inte vinna på det sättet, men han liksom ville bara vara fräck. Ja. Det är något sånt där som jag inte riktigt kunde klara av, men i efterhand var det liksom starkt minne av honom och en stor kärlek också på något sätt, för att han ville spela med mig som att jag var vuxen på något sätt. Ja, men är det inte nästan lite karaktärsdanande? Jag menar, barn ska inte bara vinna för att vinna. Ja, vi lämnar det. Det är ett oerhört rikt material. Alltså, Carl Nyrén, din morfar, han filmade ju mycket själv. Och sen har du också gjort, spelat in saker som du inte har använt förrän nu, eller hur? Ja, exakt. Jag gjorde en intervju med dem och pratade om rymden och utomjordingar och allt möjligt. För det var liksom mitt sätt och det var mitt intresse. Men sen nu plockar jag upp det här materialet. Men det här är jättespännande saker. Så jag har blandat hans egna och mitt egna och familjegrejer och nyfilmat. Plus massa arkitektfoto. Så det är en riktig mängd av olika tider. Mm. Det sägs, eller jag tror han säger, eller så säger han det själv eller någon annan säger att han tyckte att det var väldigt roligt att rita skolor. Varför just skolor? Jo, men det säger han, och jag tror han själv minns skolan och kände att det var viktigt, och att han var blyg som barn och kom till den här stora skolan när han var liten och var rädd för att han inte såg bakom hörnen och inte såg de stora barnen som gick in från andra sidan. Så då byggde han en rund skola för att liksom, för honom skulle det skapa trygghet liksom, att alla kände igen varandra. Och ingen kan komma smygande. Lite så. Och så är det mycket av det privata. Det är till exempel den fantastiska Villa Nyrén från 1962 i Bromma. Och där är ju så många genialiska lösningar just. Vi pratade om det lite innan här, att det är många som ägnar sig åt att när livet förändras, familjen ändrar struktur, så ja, men då bygger man om hela huset. Han förutsåg de där förändringarna redan när han ritade huset. Berätta. Ja, väldigt modernistiskt tänkande där man ska kunna flytta väggar och ändra beroende på hur många barn som bor kvar i hemmet, och ljuset ska komma in överallt och det ska vara liksom enkelt och funktionellt på något sätt. Så där har jag varit mycket som barnbarn också, firat jul och sånt. Mm. Du säger här i både filmen och trailern att det var en pusselbit som saknades. Du hade inte riktigt lärt känna morfar. Gör du det nu? Känner du honom bättre? Det var nog väldigt spännande när jag började göra researchen att det dök upp att någon hade ju börjat göra en dokumentärfilm om honom. Så det fanns hur mycket band som helst med intervjuer. Så där fick jag liksom helt plötsligt vara med honom när han pratade liksom arkitektur. Så jag har lärt mig väldigt mycket om hur han resonerade, hur han jobbade och
Ja, jag har nog lärt mig en hel del. Mm. Ja. Till sist, hur kommer publiken att få möta Carl Nyrén? Han är lite lurig, han är väldigt varm och fin och ja, man får se arkitektur på ett nytt sätt. Jag tror man börjar titta upp lite grann när man går runt i stan. Och specialvisningar? Ja, vi kommer förutom Folkets Bio då, som kommer visa filmen på biografer, så kommer det också vara i diverse hus som finns med i filmen, så man kommer få uppleva filmen i rummen han har ritat. Så det är runt om i Sverige. Bland annat då Vällingbykyrkan i Stockholm som kommer vara på Tempofestivalen. Under hela det här året, eller hur? Det blir under hela året, ja. För att sprida ut det och öka möjligheten att någon kan komma. Precis. Tack Sven. Tack själv. Tack.